Hej på er och hjärtligt välkomna till den här genomgången av de skandinaviska starterna idag på mig, Dan. Ja, vi börjar redan i första racet och då har vi en häst som heter Artigiano som var en gång i tiden en av de bästa tvååringarna som fanns. Gör faktiskt debut på dörten över 1900 meter och det är... Här är ju svårt att säga vad den här hästen ska kunna prestera på dörten. Men Distorted Humor av komma är det. Det är en kanonhäst. Långt upp och det är klart att den blir favorit. Två Stormbelt. Sam Hitchcock upp. Han vinner inte många segrar. Ja, Stormbelt är en häst jag gillar annars. Men vem är det vi bryr oss om egentligen här? Ja, det är ju Giftorm. 1900 meter den här gången. Vi vet att Giftorm är i full form. Det såg vi ju senast. Slagen 2,5 längd. Då var det 1400 meter. Nu går man upp 500 meter i distans här. Vi vet att Giftorm står sådär. Kan man väl säga. Står ju lätt. Milen 17.30 kanske. Ska jag säga 1900 nu. Stannarkastet borde ha tagits på. Många av vårpost... Avkommorna har ju gått fantastiskt runt 1800 meter, 2000 meter. Men ja, lite upp till bevis för Giftorm här. Men helt klart med Sylvester de Sosa upp ett bra spel till 9 gånger pengarna just nu. Det tycker vi är trevligt och glöm inte att lira plats också. Sen... Är det faktiskt inte så många skandinaviska hästar med. I loppet efter tycker jag att man ska passa Sex Fountain of Youth. Som gick helt okej för Aidan O'Brien nu hos The Cock. Som kan nå oss på den. Men vi flyttar oss fram till det femte racet på dagen. Och ja, här är det 1400 meter. Dirt som gäller och vi har några intressanta riktigt bra sprinters som går upp till 3 United Color, 4 Russian Soul och det gäller även en häst som 11 Moanid. Ja, det här är bra sprinter och det kanske ställer till lite grann för med nummer 12 men perfekt av dagen vid insnittet är Silver Ocean och ja, det känns som att särskilt efter framgången för Nils Petersen senaste att det klarar vi då det här, det är ju bara att tuta och köra, försöka fuska bort någon som kanske, kanske inte ens behövs över den här distansen. Det är ju 1400 meter bara. Vi vet ju vad Silver Ocean kan på framförallt milen 1600. Där han kan gå en jämn hård pace. Och, ja, jag tycker att det ska vara inte alls omöjligt. Och så länge som de här supersprintarna eller 1200 meter hästarna ställer till det med att med för hårt utgångstempo. Ja, då tycker jag att Silver Ocean faktiskt ska räknas och är klart underskattad här. Har ju också i och med det perfekta utgångsläget att man kan, om det går fort, bara välja att avvakta på innen, ta närmsta vägen och sen gå ut för en attack sista 200 meterna. Ja, varför inte? Helt klart underskattad och... Det är ju bara att lira till de höga odds som erbjuds just för tillfället. Ja, en kort genomgång den här dagen.